ser det nu. Ja, vi är på väg mot Ibo då. Ja, tyvärr lite, jag vet inte, men vi är på väg mot Ibo alltså. Verkligen. Ja, då. Jag är nästan framme nu så att... Efter en jävla bussresa. Den sög gigantiskt mycket. Ja, men den varar ju bara i 4, nej, 5 timmar. Ja, på en trävägg. Vilket jävla sitt ärsle jag har alltså.